När det hade varit vinter där 2007-2008 så blev det till slut nyårsafton. Det är snart nyårsafton igen. Och man hade gått omkring i det här mörkret. Det är samma mörker nu ju. Det snöar inte, det bara blåser. Storm efter storm och så heter de såna här fina saker som Dagmar. Det första som hände på nyårsdagen, när man tänker, man tar ett djupt andetag så här på nyårsdagen och vet att okej, vad som än hände, var jag än vaknar någonstans, så är det allt som hände igår, hände förra året, nu har vi ett vitt papper här. Och jag kollade ut genom fönstret och där ringlade det små flingor. Skål, syster, låt tyngdlösheten falla. Nu faller himlen över världen. Men faller vi? Ja, då faller alla. Faller av. Som planeter utan bana, utan solsystem. Och jag vet av gammal vana att ditt är mitt problem. Och att det inte finns några spel som är värda att vinna. För det var mandomsproven som gjorde mig till kvinna. Så skål, syster. Visa att du kan. Ända tills du fyllde 14 var du ju lika mycket man som han. Sedan stod där i spegeln det du hade kvar. Men skulden, så vacker du var. När små flickor plockar grabbnävar av krossat glas och eden var ett eden. Sedan gick det i kras där på Paradisgatans busshållplats. Där vi stannades, stämplades, hoppades, tog sats. Hundar och hyenor blev till sköna helenor. Och vi var astronauter i de svarta hålen. För rymden blev begriplig med alkoholen. Så skål, syster. För alla svek. Jag inte menade alls. Jag menar, det var på lek, mina läppar mot hans hals, mot hans nyckelben, nacke och skulderblad. Så jag säger förlåt och köper fel sorts choklad, den du visst var allergisk mot. Men du ler ett vänligt jävla idiot och jag tror att du älskar mig då. När jag kommer svett ifrån cykelvägen och ropar alltid redo i alla lägen som en riktig scout. Men i rymden där svävar en tyst astronaut och jag är lika vilsen. Lika vilsen och rädd och du är lika ensam. Lika ensam och förbisedd, för det finns inga spel som är värda att vinna. Och det finns ingen människa i en ung älskarinna. Nej, där finns bara en envist brinnande längtan härifrån. En bildskön och bitter jungfruikon. Så skål, syster. För visst var våra mödrar promiskuösa, lilla syster. Varför kallar du oss värdelösa? Vi var bomullsbarn och kärleksflickor att älska och förlösa. Varsin misslyckad abort som lär sig göra barn för att sen ta bort dem. Men gud, vad det är roligt med nya prylar, lyssna ordentligt. Hör hur Laika ylar. Men vi blundar för hundar. Så låt henne skrika decennier stundar. När alla är lika för hundar. Och hyenor blev till sköna helenor. Som blev supermodeller. Och ingen vågar lyssna när en rymdhund skäller. Den första kvinnan på månen var en man. Så låt oss svälja allt då.
för att visa att vi kan. Bara på jorden finns det allt för många svarta hål. Så skål, syster. Skål.